Kammaren övergår nu till att debattera statsrådet Anders Ygeman, Socialdemokraternas svar på interpellation 472 av Jens Holm, Vänsterpartiet, angående laddning av elbilar. Ordet går först till statsrådet Anders Ygeman. Varsågod. Fru talman, Jens Holm har frågat mig om jag avser vidta åtgärder för att ett enkelt betalsystem med överkomliga priser för laddbara bilar samt vilka krav regeringen fortsättningsvis kommer att ställa för de subventioner som betalas ut till publika laddplatser för elbilar. Det ska vara enkelt att köra elbil. Tillgången till laddinfrastruktur ska inte vara ett hinder för elektrifieringen. Det kan ofta vara krångligt att ladda en elbil på grund av de många olika betalningslösningar som används, och därför är det viktigt att vi hittar lösningar som underlättar för elbilsanvändarna. Det är särskilt viktigt nu när elektrifieringen går snabbare än vi kunnat förutse. Det rundabordssamtal jag har haft med branschen om hur elbilsladdning vid publika laddstationer ska kunna underlättas genom enhetliga och enkla betalningslösningar var ett första viktigt steg i hur en branschgemensam lösning kan utformas. Redan nu ställs krav på att de publika laddstationer som får statligt stöd ska uppfylla vissa krav på förberedelse för mätning och debitering. Jag avser att fortsätta samtalen om vad som är lämpligt att reglera för de laddstationer som uppförs med statligt stöd. Elektrifiering av transportsektorn är avgörande för att uppnå våra klimatmål. I den elektrifieringsstrategi som regeringen har aviserat kommer elektrifieringen av transportsektorn vara en viktig del. Regeringen avser även att tillsätta en elektrifieringskommission för transportsektorn. Jag kommer att nära följa kommissionens arbete. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Jens Holm, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman, jag vill tacka energiministern för svaret på min interpellation. Och precis som ministern säger så är ju elektrifiering av fordonsflottan en väldigt viktig del i hur vi ska kunna nå våra klimatmål. På transportområdet ska vi minska våra utsläpp med 70% nu de kommande 10 åren. Och det är ett ambitiöst mål, men det är helt och hållet nödvändigt ifall att vi ska kunna ta oss ur det akuta klimatnödläge som vi befinner oss i och som jag tycker bara blir mer och mer påkallat varje dag när man ser sig omkring skogsbränder i Kalifornien och andra former av extremväder runt om i världen. Och jag tycker att det är också korrekt det som ministern säger, att det ska vara lätt att köra elbil. Och idag är allt annat än lätt att ladda sin elbil på publika laddstationer. Det finns helt enkelt en uppsjö av olika betalsystem, olika appar, man ska blippa med olika blippbrickor, man ska registrera sig ansluten till ett visst betalsystem som inte fungerar i ett annat. Jag kan bara visa talmannen och alla här i kammaren. Här är en sån blippbricka. Här har jag en annan blippbricka. Där på min bord där ligger min mobil. Och jag satt här och räknade hur många olika appar som jag hade för att betala för att ladda bilen. Jag kom fram till att jag har 7 olika appar. Alla förstår att det här är inte enkelt. Och det är också så att när man laddar sin elbil, man ibland vet man inte vad det kostar. Kostar det 5 kronor eller kostar det 50 kronor som för mig en gång ladda 20 minuter? Kostar det 19 kronor eller 190 kronor som det var vid ett annat tillfälle? Ja, det har talats om rena vilda västern, om laddkaos, laddträsk och annat. Och därför är det så otroligt viktigt att vi ser till att bringa lite ordning i detta, för det ska vara lätt att göra rätt. Jag välkomnar det rundabordssamtal som energiministern kallade till den 26 augusti för att diskutera, citat, enhetliga och enkla betalningslösningar för att ladda bilar. Men jag undrar ifall att det här är det skarpaste verktyget som en minister kan vidta att sätta sig ner och samtala. Fru talman, snacka går ju, men ibland så krävs det lite kraftfullare åtgärder av en minister. Och jag tänker på det
utifrån det faktum att vi nu har drygt 8000 publika laddstationer för elbilar som har byggts ut med statliga medel. 50% har staten betalat för att man ska sätta upp de här laddstolparna. Och då tycker jag att det är lite märkligt att regeringen inte har lyckats formulera verkningsfulla krav på de som monterar upp de här laddstolparna för att det ska vara enkla system och system som ska kunna funka med varandra så att man bara har en blippbricka, så man bara har en app. Och där får inte jag ett riktigt klart svar, tycker jag, ifrån ministern, ifall att ministern avser att ställa konkreta krav på de som man betalar ut investeringsstöd för laddstationer. Och jag skulle också vilja veta ifall att ministern kan berätta, när har vi ett enkelt system för att ladda våra elbilar så man slipper springa omkring med en mängd laddbrickor och 7 olika appar i sin mobil. Det ska ingen behöva. Det ska vara lätt att köra elbil. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till statsrådet Anders Ygeman. Varsågod. Men först skulle jag vilja bara påminna ledamoten om att vi inte får använda rekvisita i talarstolen, utan det är bara det talade ordet som gäller, även om det ibland kan vara befogat. Tack. Tack, fru talman. Och vi får tänka oss det som talade taggar och brickor. Först vill jag säga att jag naturligtvis är överens med Jens Holm om problembilden, rekvisita eller ej. Så ser problembilden ut. Och det var också bakgrunden till att jag kallade till det här runda bordssamtalet. Sen efterlyser Jens Holm kraftfulla åtgärder. Och jag tror inte man ska springa till svärdet först. Utan jag tror att pennan ibland kan överträffa svärdet i framgång. För det är nämligen så att vad vi har sett på laddbranschen är en väldigt snabb utveckling. Vi har sett utveckling av betalningslösningar och den utvecklingen fortsätter. Vi har sett en utveckling av laddningstekniken och den utvecklingen fortsätter. Vi har sett en utveckling av fordonen och den utvecklingen fortsätter. Och vi har sett utveckling av samspelet mellan fordon och laddinfrastruktur. Och även den utvecklingen fortsätter. Och då är ju frågan, på vilket sätt i den här förändrade miljön garanterar vi att det blir enkelt att ladda och att prisbilden är transparent för konsumenten? Så att man vet vad man betalar för i varje enskilt tillfälle och att man kan kontrollera att man får det man betalar för. Ja, det var bakgrunden till att jag träffade branschen. Och jag kan säga samma sak som jag sa till branschen, till Jens Holm och till riksdagen. Det finns möjligheter att lagstifta på området. Det finns möjlighet att ställa villkor för alla de förordningar om stöd som vi ger på det här området. Men det blir ett ganska stelt system. Jag stänger inte dörren för att ta till de åtgärderna. Men min förstahandsalternativ är att branschen själv ser till att det finns enkla betalningslösningar på plats. Och att det finns transparenta lösningar på plats. Behövs det sen lagstöd eller regeringsstöd i något delområde för att upprätthålla den här strukturen, då är jag inte heller främmande för det. Då var branschens svar till mig att vi kan få det här på plats. Vi för samtal och när vi är i vårt nästa sammanträde så ska vi presentera de här lösningarna för dig. Och efter det så är implementeringstiden i storleksordningen 1 kvartal, sa de. Och nu var det väl lite mindre än en månad sedan jag träffade branschen, 3 veckor sedan kanske. Så att vi har ett nytt möte om en månad eller 2 ungefär så att branschen verkligen har kunnat komma överens. Och är det då en bra lösning så är väl implementeringstiden då 1 kvartal. Så säg att vi kan ha en lösning utrullad och på plats om kanske 1/2 år. Det är ju ytterst då branschen som får stå för sin tidsplan. Men jag är inte främmande för att om det inte sker den här utvecklingen, att vi då kan ställa krav eller att vi kan komma med lagregleringar. Men mitt förstahandsalternativ är att branschen klarar av det här själv och att vi får en lösning som är följsam för den teknikutveckling som sker i de här olika delmomenten. Jag vill också bara i det här sammanhanget påminna om att regeringen går fram med ett enhetligt stöd nu för laddstolpar där staten står för halva kostnaden och du som individ står för halva och att du kan vara säker på att du får det här stödet. Och att vi i förra budgeten gick ut med ett stöd som nu rullas ut för att bygga bort de sista vita fläckarna i vårt vägnät så att ingen ska ha mer än i det centrala vägnätet ska ha mer än 1 timmes färd till en laddstolpe.
och att vi kommer återkomma. Vi har tagit tuffare villkor och vi kan komma med ännu tuffare villkor för laddplatser i parkeringsgarage och i flerfamiljshus. För det är väl där vi har den stora skulden, och se till att alla de som bor i lägenhet också kan ha plats och ladda sin bil. Tack så mycket för det, Jens Holm, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman, jag tycker det sistnämnda som ministern sa är väldigt viktigt. Det ska inte vara en klassfråga. Okej, vi vet att en elbil, om man köper en ny elbil, så är den dyr, kostar mycket pengar. Och det är mycket lättare för de som har ett eget hus att ladda på plats. Men snart kommer det finnas många elbilar ute på andrahandsmarknaden. Det kommer vara möjligt för vanligt folk att köpa en elbil eller gå med ett elbilskooperativ eller liknande. Och då måste det finnas laddplatser publikt i garage, på parkeringsplatser och annat. Och fru talman, om jag får drista mig till ett lite mer ideologiskt resonemang, eftersom jag vet att ministern ibland också tycker att sådana resonemang kan vara intressanta. Det här handlar ju om statliga pengar som vi rullar ut till att privata företag, kommunala bolag, energibolag och andra ska kunna sätta upp laddstolpar. I princip så ställs det inga krav, vad en ministern säger, på användbarhet, betalningssystem och annat vad det gäller de här laddstolparna. Det är statens vägar som vi kör på. Och Trafikverket ansvarar för att vägarna ska fungera, underhåll och annat. Och när jag har varit i kontakt med många som kör elbil, och inklusive mig själv, så gör man ofta reflektionen att vissa tar ut jättehöga priser för att man laddar. Därför att de ska göra business av det här, de ska tjäna pengar. Andra slår inte ens på sina laddstolpar, för de inser att nej, men vi kommer inte tjäna någon pengar på det här. Så det var ingen större vits att ha de här laddstolparna. Sen finns det kommuner som låter folk ladda helt gratis utan krångel, och det är bra. Förlängningen av mitt resonemang blir: hade det inte varit enklare att låta Trafikverket sätta upp alla dessa laddstolpar rakt av för statens pengar, istället för att vi ska gå omvägen, ha krångliga ansökningsförfaranden, ställa massa krav som kanske ändå inte uppfylls och så vidare? Vägarna är ju våra, är statens. Varför kan inte laddinfrastrukturen vara det? Och jag tycker, fru talman, att det är symptomatiskt det som Anders Ygeman nu är inne på, det nya investeringsstödet för att då täcka de här så kallade vita fläckarna. Och då vill jag säga att hela Sverige är fullt av vita fläckar för de som kör ett laddbart fordon. För även om det finns laddstolpar, precis som jag var inne på, är inte säkert att de fungerar. Det är inte säkert att blippkorten eller vad det nu är fungerar där. Och när man tittar på Trafikverkets förslag på var man då ska sätta upp de här laddstolparna, så är det inre Norrland, långt ute i glesbygden, jättelångt ifrån där många människor finns. Och jag menar verkligen att det ska finnas laddstolpar på de här platserna. Men det jag tycker är märkligt är att vi går in med de statliga medlen på platser där väldigt få människor bor. Jag tror att det hade varit bättre ifall att Trafikverket hade fått ett uppdrag. Sätt upp laddstolpar över hela landet. Ni behöver inte tänka i termer av marknad och att det kan finnas andra som kanske någon gång i framtiden med privata pengar kan sätta upp laddstolpar där. Helt enkelt att laddinfrastrukturen, precis som vägarna, kan ses som en grundläggande statlig verksamhet. Fru talman, det där var lite av en ideologisk utvikning. Nu är det inte så. Och då är jag ändå intresserad av att veta ifall att Anders Ygeman och regeringen är beredda att ställa några nya krav inför nya ansökningsomgångar med Klimatklivet och andra investeringsstöd på att användbarheten, betalningssystemen, ska vara så enkla som möjligt, så att det ska vara ett betalningssystem, ett blippkort eller en app. Tänker ni ställa de kraven på framtida investeringsstöd för laddstolpar? Tack. Tack så mycket för det, statsrådet Anders Ygeman. Varsågod. Tack, fru talman. Och vi kanske kan komma tillbaka i en annan interpellationsdebatt. Dels för frågan om det hade varit bättre att göra på något annat sätt för 10 år sedan. Det är möjligt att det hade varit. Eller om det är bättre att göra något annat snart för att få en mer enhetlig struktur och större. Sen ska vi komma ihåg att med den utveckling som är på elbilar så är det publika laddnätet är av sekundär natur. För 80-85, snart kanske 90% av den laddning som sker kommer ske på folks hem och arbetsplatser. Så det är där vi ska lägga tyngdpunkten. Det
publika laddnätet skulle nog snarare ses som reservtanken i elbilen. För det många inte har tänkt på är att det faktiskt finns en massa människor som går och köper bilar idag som inte går att ladda hemma eller tanka hemma eller på arbetsplatsen. Och den unika fördelen med elbilen måste nog både branschen och vi bli bättre på att lyfta. Sen ställer Jens Holm frågan om jag är beredd att ställa nya krav. Kommande, ska det vara tuffare? Borde det inte vara hårdare regler etc.? Och vill ha en lite mer ideologiskt färgad debatt. Låt mig då citera Deng Xiaoping, en politiker som möjligtvis står Jens Holm något närmare än mig. Han sa en gång, det spelar ingen roll om katten är svart eller vit, huvudsaken är att den fångar möss. Och på samma sätt tror jag vi ska se på laddningsutvecklingen. Vi ska ha enhetlig betalningslösningar, vi ska ha transparent prissättning och vi ska ju ha den på ett sådant sätt att den utvecklas med tiden. Och då kan vi ställa krav i förordningar, vi kan ställa krav i lagstiftningen. Men de riskerar att bli så stela att de hämmar utvecklingen. Därför vill jag hellre att branschen tar ansvar för en gemensam standard som utvecklas över tid. Men, och här ska jag gå Jens Holm till mötes, är det så att branschen inte klarar uppgiften, ja, då måste de naturligtvis gå tillbaka och ta det näst bästa alternativet. Det vill säga med förordningsändringar eller med lagstiftning. Jag stänger inte dörren för det. Tack så mycket för det. Då går ordet till Jens Holm, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman, så sent som för ett par månader sedan så klubbade Anders Ygeman och regeringen en ny förordning, den 17 juni i somras var det, om ett nytt investeringsstöd för just att täcka de här vita fläckarna där det inte går att snabbladda sin bil. Och det är då ett investeringsstöd som går att söka hos Trafikverket. Det som regeringen då bestämde var att Trafikverket endast ska betala ut investeringsstöd till platser där marknaden själv inte kan sätta upp laddstolparna. Och det här jag tycker blir lite överideologiserat från regeringens sida. Varför ser det här som en marknad överhuvudtaget? Varför inte se laddinfrastruktur som grundläggande samhällsinfrastruktur, som en del av våra statliga vägar? Helt enkelt. Och då kommer det som ett brev på posten då Trafikverket redovisar var de ska sätta upp laddstolparna. Så är det på en massa platser där väldigt få människor bor. Där ska det också sättas upp. Men varför kan inte Trafikverket också sätta upp i städerna, nära städerna, där vi faktiskt också behöver mer laddinfrastruktur som fungerar? Fru talman, jag skulle då med anledning av detta, för jag ser att ministern har ett stort engagemang i frågan och det välkomnar jag verkligen. Och det är bra att ministern träffar branschen och jag vill säga att det här är en fantastisk bransch där det finns ett väldigt stort engagemang. Men jag tror att bara runda bordsamtal kanske inte kommer räcka. Och det är bra att ministern öppnar för att det kanske behöver göras vissa förordningsskärpningar så att det blir väldigt tydligt. Anders Ygeman, när blir nästa runda bordsamtal? Och kan du lova att efter det runda bordsamtalet så har du ett färdigt datum för när vi har ett enhetligt, enkelt system för att ladda våra elbilar? Tack! Tack så mycket för det, statsrådet Anders Ygeman. Avslutande kommentar, varsågod. Tack! Fru talman och tack Jens Holm. Vi vill ju samma sak. Vägen dit ser lite olika ut. Jag tycker inte Jens Holm ska underskatta pennans makt och inte direkt greppa efter svärdet. Exakt datum, ja, det återstår ju att se. Det ligger ju i frivillighetens natur att vi vill ha en dialog med branschen, att jag inte ska skriva branschen exakt på näsan. Men jag tycker att den tidtabell som branschen lade fram när vi hade det senaste mötet var bra. Vi har inte kallat till ett nytt möte än, men jag ser framför mig att det gör det inom en eller två månader sånt möte kommer till stånd. Det är så att det sker en antal dialog mellan intressenterna i bransch och konsumentorganisationer också. Och jag vill ju att de ska vara framgångsrika innan jag träffar dem igen. Så att det finns ett tryck på både branschen och organisationer att komma överens och få en bra lösning framåt. Sen tar Jens Holm upp utformningen av stödet till vita fläckar. Och ska jag vara lite elak och raljant kan man väl säga att Jens Holm vill lösa ett problem som inte finns och regeringen vill lösa ett problem som finns. Det vill säga Jens Holm vill bygga laddstolpar där laddstolpar finns och regeringen vill bygga laddstolpar där laddstolpar inte finns.
Det är möjligt att det hade varit bra med ett annat system för hur vi har laddstolpar. Det är möjligt att vi kommer att ha ett annat system i framtiden. Det får vi återkomma till i andra interpellationsdebatter. Men just nu är det här det effektivaste sättet att uppnå målet. Det vill säga att ingen ska ha mer än en timme till en laddstation i det centrala vägnätet. Och det har jag gott hopp om att vi ska uppnå med det politiska verktyg vi har valt. Tack för en bra debatt. Tack så mycket för det. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 472 av Jens Holm, Vänsterpartiet, angående laddning av elbilar avslutad.